Stockholm-Malmö, tåg eller flyg? Ja. Jag tycker att vi är alldeles för fokuserade på våra storstäder. Det är jättebra att ta tåget mellan Stockholm och Malmö till exempel. Men jag pratar om alla de andra orterna runt om i Sverige. Jag vill bara säga det, att det är också viktigt att påpeka att för Ebba Busch Thor och för hela alliansen och Sverigedemokraterna var det så viktigt att stoppa den här flygskatten på 60 kronor per biljett, att ni var villiga att avsätta en minister för att vi skulle lägga fram det i budgetpropositionen.